Nej, jag hade ingen bruk. Men den har blivit kvar. Hej, hej. Och nu går Veronica in i hinder nummer 3, dunkarna. Och Sarekan går ut ur vattenhindret där. Ja, hon har nu gått in i hinder nummer 6, klockan. Och där kommer Sarek och Sofia, de är på väg in i hinder nummer 4, som första ekipage i det hindret. Och här kommer nu Veronica in i hinder nummer 2, med Hagas Farmer Boy. Vi har Matilda inne i klockan, där är hon och kör, och det verkar gå väldigt fint och bra. Och där går Veronica ut ur hinder nummer 2. Nu går de in i hindret, så tar vi sista ekipage in i sista hindret.